sista. Poäng. Gustafsson är först genom kurvan. Karlsson. Så är det trångt mellan Karlsson. Det är ju inte annat än att uppgiften av Alexander Gustafsson, men så kraftigt. Varvet kört. Inledare Gustafsson. Och en svart flagga här på Mattias Karlsson. Det innebär det att nu har vi 2 bilar kvar. Alexander Gustafsson i täten och Oskar Karlsson på en andra plats. Kraftigt distanserad. Så lär det väl inte hända så mycket mer här. För Alexander Gustafsson, 4 poäng i första och 7 nya nu, gör 11. På väg mot 5 poäng Oskar Karlsson. 5 innan och 10 då, 1 poäng efter Alexander Gustafsson. Nej, nu har han stängt av motorn.